17 kapitlet. Det är hon. Dagen därpå satt tre medlemmar av stora familjen på eftermiddagen i den indiska Hens bibliotek och gjorde sitt bästa för att muntra upp honom. De hade fått tillåtelse att gå dit och försöka göra honom den tjänsten därför att han särskilt hade inbjudit dem. Han hade levt i stor spänning en tid och just idag väntade han oroligt på en bestämd händelse. Det var herr Carmichaels återkomst från Moskva. Hans vistelse där hade förlängts den ena veckan efter den andra. När han först anlände dit hade han inte kunnat finna något tillfredsställande spår efter den familj han sökte. Då han till sist hade blivit övertygad om att han funnit dem och gått för att uppsöka dem personligen hade han fått höra att de hade rest bort. Hans ansträngningar att komma i kontakt med dem hade visat sig fruktlösa och till slut hade han bestämt sig för att stanna kvar i Moskva tills de kom tillbaka. McCarsford satt nu i sin bilstol och Janet hade slagit sig ner på golvet bredvid honom. Han tyckte mycket om Janet. Nora hade hittat en pall och Donald satt gränsle över tigerhuvudet som prydde fällen framför brasan. Det måste erkännas att han red ganska våldsamt på det. Smacka inte så högt, Donald, förmanade Janet. När du har kommit för att muntra upp en sjuk ska du inte göra det gallskrikande. Hon vände sig till den indiska hen. Vi muntrar bestämt upp er för högljutt. Men han klappade henne bara på axeln och svarade, nej, visst inte. Det hindrar mig från att tänka så mycket. Nu kommer en droska, utropade Janet. Den stannar framför porten. Det är pappa! Alla rusade fram till fönstret för att titta ut. Ja, det är pappa, förkunnade Donald. Men han har ingen liten flicka med sig. De sprang ut ur rummet alla tre och tumlade ut i hallen så som de alltid brukade välkomna sin pappa. Man kunde höra hur de hoppade jämfota, klappade händerna och togs upp i famnen och kysstes. Herr Carrisford gjorde ett försök att resa sig men sjönk tillbaka i stolen igen. Det tjänar ingenting till, sa han, vad jag är för en stackare. Herr Carmichaels röst närmade sig dörren. Nej barn, ni får inte komma in förrän jag får tala i enrum med honom. Gå upp och lek med Ramdas. Därpå öppnades dörren och han trädde in. Han såg rödblommigare ut än någonsin och förde med sig en frisk fläkt av hälsa. Men han verkade nedslagen och orolig när han mötte den sjukes ivrigt frågande blick då de tryckte varandras händer. Vad är det för nyheter, sa herr Carrisford. Hur är det, var det med det där barnet som den ryska familjen hade adopterat? Det är inte den flicka vi letar efter, gjorde svaret. Hon var mycket yngre än kapten Crews dotter. Hon hette Emily Carew. Jag har både sett och talat med henne och ryssarna kunde ge mig upplysningar om varje detalj som rörde henne. Vad den indiska hen med ens såg trött och olycklig ut. Hans hand föll ner från herr Carmichaels. Då måste vi alltså börja om från början igen, sa han. Det är ingenting annat att göra. Varsågod och sitt. Herr Carmichael slog sig ner. Han hade på något sätt blivit allt mer och mer fäst vid denna olycklige man. Själv hade han det så lyckligt och bra och var omgiven av så mycket glädje och kärlek att sjukdom och bekymmer föreföll honom outhärdligt sorgliga. Se så, sa han på sitt glättiga sätt. Vi ska nog hitta henne. Vi måste börja om från början, svarade herr Carrisford retligt. Vi får inte förlora någon tid. Har du något nytt uppslag, vilket som helst? Herr Carmichael reste sig nervöst och började gå fram och tillbaka på golvet med ett tankfullt men tveksamt uttryck i ansiktet. Ja, kanske det, sa han. Jag vet inte alls vad det är värt. Men saken är den att jag fick en idé medan jag satt och funderade på tåget från Dover. Vad var det du kom att tänka på? Om hon lever måste hon ju finnas någonstans. Ja, någonstans finns hon. Vi har sökt igenom flickpensionerna i Paris. Låt oss lämna Paris och istället börja här i London. Det var det jag kom att tänka på. Att vi skulle börja leta igenom London. Nog finns det pensioner så att det räcker i London, sa herr Carrisford. Det finns förresten en i huset bredvid. Då kan vi börja där. Närmare kan vi inte gärna ha det. Nej, instämde Carrisford. Där finns en flicka som intresserar mig, men hon hör inte till eleverna. Och hon är en liten mörk stackare, så olik Crew som ett barn kan vara. Kanske var det fantasin som började fungera igen. Den strålande fantasistyrka som brukade komma Sara till hjälp. Det föreföll verkligen så. Vad var det annars som gjorde att Ramdas kom in i rummet, ännu medan hans husbonde höll på att tala?
Han bugade sig vördnadsfullt men kunde knappast dölja den förtjusta glimten i de glänsande, mörka ögonen. Sahib, sa han, flickan har kommit hit själv, den där lilla flickan som Sahib tyckte synd om. Hon har med sig apan som hade kilat in i hennes vindsrum nu igen. Jag har bett henne vänta. Jag tänkte att det kanske skulle roa Sahib att träffa henne och tala med henne. Vad det för en flicka? Frågade herr Carmichael. Det vette gudarna, svarade Carisford. Det är just den flickan jag talade om nyss. En liten arbetsträl där i flickpensionen. Han vinkade åt Ramdas och sa till honom. Ja, jag vill gärna träffa henne. Gå och hämta henne. Sedan vände han sig åter till Carmichael och förklarade. Medan du har varit borta har jag känt mig alldeles nere. Dagarna har verkat så långa och mörka. Ramdas berättade om den här flickans eländiga tillvaro för mig. Och sen hittade vi tillsammans på en dramatisk plan att försöka hjälpa henne. Det var naturligtvis rätt barnsligt. Men det gav mig något att tänka på och göra upp planer för. Utan bistånd av en smidig och lättfotad oriental som Ramdas skulle det emellertid aldrig ha gått att utföra. Just då kom Sara in i rummet. Hon bar apan i famnen. Er apa har rymt sin väg igen, sa hon med sin behagliga röst. Han kom till min skrubb igår kväll och jag släppte in honom, för det var så kallt ute. Om det inte hade varit så sent skulle jag gå tillbaka med honom genast. Men jag visste att ni var sjuk och kanske inte skulle ha tyckt om att bli störd. Den indiska Hench insjunkna ögon hängde nyfiket och intresserat vid hennes. Det var mycket förståndigt av dig, sa han. Sara tittade på Ramdas som stod vid dörren. Ska jag lämna apan till laskaren? Hur vet du att det är en laskar? Frågade henne från Indien småleende. Sara räckte den motsträviga apan till Ramdas och svarade. Åh, det vet jag mycket väl. Jag är född i Indien. Den indiska hen reste sig plötsligt upp i stolen med ett så förändrat ansiktsuttryck att hon kände sig förvirrad ett ögonblick. Är du född i Indien? Utbrast han. Kom hit. Han sträckte fram handen. Sara gick fram och lades in i den, för det verkade som om han ville fatta den. Hon stod stilla och de grågröna ögonen mötte undrande hans. Han verkade så upprörd. Bor du i huset här bredvid? Frågade han. Ja, jag bor i fröken Minchins läroanstalt. Men du är inte elev där? Ett litet underligt leende drog över Saras mun. Hon tvekade lite innan hon svarade. Jag vet inte riktigt själv vad jag är. Hur kommer det sig? Först var jag elev och heltidspensionär, men nu... Var du elev? Vad är du nu då? Återvisade sig det lilla sorgsna leendet innan hon svarade. Jag ligger på vinden bredvid den yngsta tjänstflickan. Jag springer ärenden åt kokerskan och hjälper henne med allt vad hon begär. Dessutom läser jag läxor med småbarnen. Fråga ut henne du, Carmichael, sa herr Carisford och sjönk tillbaka i stolen som om han hade förlorat sina sista krafter. Fråga henne du, jag förmår inte. Stora familjens jättelika, snälla pappa visste hur man frågar ut små flickor. Sara märkte hur stor övning han hade haft i sina dagar när han vände sig till henne med sin vänliga, uppmuntrande röst. Vad menade du med att säga att du först var elev, min lilla vän? Det var när pappa först satte mig i pensionen. Var är din pappa nu? Han är död, svarade Sara mycket lugnt. Han förlorade alla sina pengar, så det blev inga kvar åt mig. Det fanns ingen som kunde ta hand om mig eller betala fröken Minchin. Carmichael, skrek Carisford till. Vi måste vara försiktiga så att vi inte skrämmer henne, viskade herr Carmichael hastigt till honom. Och sedan tillade han högt till Sara. Du blev alltså förvisad upp till vinden och förvandlades till ett litet tjänstehjon. Det var ungefär så det gick till, eller hur? Det fanns ingen som kunde ta hand om mig, upprepade Sara. Inga pengar var kvar. Jag är ensam och har inga anhöriga. Hur kom det sig att din pappa förlorade sina pengar? Inföll den indiska hen andlöst. Det var inte hans fel, svarade Sara, mer och mer förundrad. Han hade en god vän som han tyckte mycket om. Mycket. Det var vännen som tog pengarna. Pappa litade för mycket på honom. Hen från Indien drog ett djupt andetag. Vännen kanske inte menade något illa, sa han. Det hela kanske berodde på ett misstag. Sara hade ingen aning om hur obarmhärtigt hennes lugna barnröst lät när hon svarade. Om hon hade vetat det skulle hon säkerligen ha försökt få det att verka lite mildare för den indiska hens skull. Sorgen var i vilket fall som helst lika svår för pappa.
Den dödade honom. Vad hette din pappa? Sa hen från Indien. Tala om det. Han hette Ralph Crewe, svarade Sara förvånad. Captain Crewe, han dog i Indien. Det tärde ansiktet förvreds och Ramdas skyndade fram till husbondens sida. Carmichael, flämtade den sjuke. Det är hon, flickan! Ett ögonblick trodde Sara att han höll på att dö. Ramdas hällde upp några droppar ur en flaska och förde skeden till hans läppar. Sara stod kvar bredvid honom och darrade i hela kroppen. Hon tittade uppskakad på herr Carmichael. Vilken flicka, stammade hon. Det var han som var din fars vän, svarade herr Carmichael. Bli inte rädd, vi har sökt efter dig i 2 år. Sara la handen mot pannan och läpparna skälvde. Hon talade som i en dröm, nästan viskande. Och jag bodde hos fröken Minchin hela tiden, bara på andra sidan väggen,